Vi säger så länge. Och så ska vi prata om kvinnolöner. Ja, vi smälter det och så pratar vi istället om den vanligaste förklaringsmodellen till skillnader i löner då mellan män och kvinnor. Det är att kvinnor är diskriminerade på grund av sitt kön. Men det här, David Eberhard, vänder ju du dem och tycker inte att det stämmer att det är för enkla. Så skulle jag att du fick utveckla det. Ja, alltså, om man tittar på statistik så finns det något som heter Medlingsinstitutet som mäter statistiska löneskillnader mellan män och kvinnor. Och de konstaterar att om man inte processar de siffrorna alls, då är löneskillnaden 9,4% tror jag 2017. Men då har man inte ens processat det för vilka yrken vederbörande män eller kvinnor har. Så om man gör det, då minskar den här löneskillnaden till 3,9%. Och då kan man ju säga så här, 3,9% är väldigt många av de här radikalfeministerna som pratar om att kvinnor jobbar gratis från oktober till december och såna här konstiga grejer. 3,9% är inte oktober till december för det första. Mm. Men för det andra så är det ju så att de siffrorna i sig är ju Medlingsinstitutet jättetydliga med att säga att det är i sig inte osaklig. Det behöver inte vara någon osaklig löneskillnad, för då har man inte processat siffrorna ytterligare ett varv. Det kan ju vara så, och det finns också studier av Eva Meyerson och andra som visar att på samma arbetsplats, om du har en man och en kvinna, då finns det ingen löneskillnad överhuvudtaget. Utan de löneskillnaderna som man ser kan ju ha helt andra förklaringar än lönediskriminering. Det kan bero på att man har samma yrke visserligen, men den ena är chef och den andra är inte chef. Då har man olika löner, man har jobbat olika länge, man har olika massa olika grejer. Veronica Palm, det handlar inte om diskriminering på grund av kön? Ja, för din slutsats är alltså att det inte är ett problem, eller? Nej, jag säger, ja, det är inte ett problem om vi säger att det finns en lönediskriminering på det sätt som jag beskriver. Det skulle potentiellt sett kunna finnas skillnader som är så att säga strukturella. Det vill säga om det är så som, och det finns en del data som tyder på att kvinnodominerade yrken tenderar att ha något lägre lön. Visserligen har kvinnor i kvinnodominerade yrken högre lön än vad männen har i allmänhet, vilket är lite intressant, för det talar ju starkt mot en lönediskriminering för kvinnor. Han vände sig ändå mot förklaringen att det skulle vara könsdiskriminering. Vad säger du? Ja, för det som är sanningen, det är ju att det är drygt 9%. Kvinnor tjänar i snitt drygt 9% mindre än män. Ja, det är ju korrekt. Det som är pengarna. Det är ju det som spelar roll. Det är det du betalar hyra för, det är det som du gör roliga saker med. Det är det som ger dig friheten att kunna göra saker i ditt liv. Så att det är ändå en skillnad. Ja, men det är skillnad mellan kvinnor och mäns lön. Det har jag aldrig ifrågasatt. Är detta på grund av diskriminering eller beror det på vad du gör? Eller är det du slumpen? Är det du säger? Nej, jag säger inte att det är slumpen. Jag säger att man gör olika val. Ah. Män och kvinnor gör olika val. Och det kan man ju ha massa synpunkter på. Men det är så. Det finns de facto inga lagar som är olika för män och kvinnor vad gäller vad man ska välja. Men när du säger olika, du tänker så här, är det biologi eller är det att man väljer? Män och kvinnor är biologiskt olika. Det är grund, så är det. Män är mindre empatiska, tyvärr kan man säga, som grupp betraktat. Män är på många sätt mer risksökande. De tar farligare jobb än vad kvinnor gör. Okay. De tar skitigare jobb. Naturligtvis inte beror på att de har en hjärna eller en gen som är annorlunda än kvinnor. Utan det är klart att det beror på hur vi socialiseras. Nej, men poängen är att ta tillbaka till lönerna. Då får vi tillbaka till lönerna. Kvinnor tjänar mindre än män och det gör de för att de är kvinnor. Nej. Och det gör de för att de utsätts för ett strukturellt förtryck. Det är klart en konspirationsteori. Titta i en kvinnas lönekuvert. Titta i varje kvinnas lönekuvert. Jag har inte sagt att de inte tjänar mindre. Låt mig bara få slutföra en tanke. Det som är möjligheten att utan att bryta mot lagen kunna diskriminera kvinnor, det är att man har olika yrken och lönesätter olika. Mm. En byggnadsarbetare tjänar 8000 kronor mer i månaden än vad en barnskötare gör. Jag tänkte bara säga, vi har en grafik. Jag tänkte vi kan förhålla oss till den. Det är en grafik över då de vanligaste yrkena bland män och kvinnor. Där ser vi lagerarbetare och så har vi då barnskötare. Och då ser vi att det är då bättre lön för manlig lagerarbetare
än kvinnor som är barnskötare. Hur ska man, om du säger att det är en konspirationsteori då, att det beror på att det är kvinnor, vad kan det bero på? Ja, för det första är det så att barnskötare är offentlig, i allmänhet offentliganställda. Mm. Offentliganställda är tack vare socialdemokrater och andra väldigt dåligt betalda eftersom man inte låter privata alternativ ta hand om det här. Jag jobbar i privat vård till exempel, där våra sköterskor och våra läkare tjänar betydligt bättre än vad man gör i offentlig. Mm. Det är en förklaringsmodell, håller du med om den? Det är en helt annan diskussion. Nej, samma alltså sak. Samma sak. Du kan gå igenom område för område och titta på kvinnor och män med lika lång utbildning och lika hög akademisk examen, så konsekvent den yrkeskategori som har en majoritet män tjänar betydligt mycket mer. Och det beror inte på någonting... Betydligt mycket mer blir ju inte 3,9%. Beror inte på någonting annat än att vi har ett samhälle där män som grupp värderas högre än kvinnor som grupp. Och det gör de ytterst. Med pengar. Jag är jätteintresserad av att berätta hur du vet det här. Ja, för att jag kan läsa lönestatistiken. Ja, men du såg ju grafiken. Det är, och du säger att det beror på detta. Uppenbart tydligt. Ja, men jag är väldigt imponerad av att du vet att det är på det här sättet. Vet du vad? Jag kan läsa siffror. Mm, jag tycker att 11 000 kronor i skillnad i månaden i lön för en civilekonom och en bibliotekarie. Det är ganska tydliga siffror. 11 000 kronor varje månad. Det handlar om tillgång och efterfrågan, och civilekonomer jobbar i det privata arbetslivet. Bibliotekarier gör det inte. Så om ni socialdemokrater hade låtit det här skötas av marknaden istället, så hade det varit lite... Jag tänkte bara flika in, för att kvinnor som är barnskötare tjänar ju något mer än män som är barnskötare. Mm. Vad beror det på då? Jag gissar att det helt enkelt beror på att man har mer tid i yrket. Alltså att man har jobbat längre, det finns fler. Men det som egentligen är det intressanta i det här, det är ju att det finns ett strukturellt förtryck. Att det är ingen hokus pokus eller någon hjärnceller. Det finns ingen som tvingar dig att bli någonting speciellt. Men vet du vad? Tror du att det är så? Om du tycker att du inte vill bli det för det är för dåligt betalt. Men när jag var 15 år gammal och skulle välja till gymnasiet. Mm. Det var inte så att jag stod i korridoren på min högstadieskola och tänkte, ska jag bli civilingenjör eller ska jag bli barnskötare? Världen ser inte ut så. Vi väljer utifrån de sociala kontexter som vi finns i, de sociala strukturer som faktiskt vi finns i. Känner du till jämställdhetsparadoxen? Teoretiskt sett så har vi samma... Bask, känner du till jämställdhetsparadoxen? Som säger att ju friare samhällen vi får, desto mer tenderar män och kvinnor att välja olika yrken. Okay. Vilket är jätteintressant, för det talar precis mot det du säger beror på någon ideologisk... Men säg några andra... Ta reda på vetenskapen bakom det här. Varför väljer vi olika? Det handlar inte om någon könsmaktsordning. Det handlar om att det du säger är att den kvinna som slutar sitt liv som förtidspensionär med slitna axlar efter ett helt yrkesliv som skolmåltidsbeträde, hon har gjort ett dåligt val och hon får skylla sig själv. Nej, det säger jag inte alls. Det är du som säger. Andra förklaringsmodeller då, när du säger att det håller inte det här med att det är en könsdiskriminering. Vad skulle man kunna då säga är andra orsaker till löneskillnader? Den viktigaste orsaken till löneskillnader är vilket yrke man väljer. Mm. Hur ser tillgång och efterfrågan ut? Det här är vad Medlingsinstitutet är väldigt tydliga med. Det var forskning på området är väldigt tydlig med. Sen finns det ideologiska partier. Ingen av dem nämner löneförhandlingar. Sen finns det finns en sak där män och kvinnor som grupp, nu pratar vi grupper här, vi pratar inte enskilda individer, där man skiljer sig åt vad gäller både egenskaper som man ärver, till exempel någonting som kallas för Big Five, femfaktor teorin med vilka olika personlighetsdrag. Där det är bland annat någonting som kallas för agreeableness. Och agreeableness står för öppenhet och vänlighet, så att säga. Vilket kvinnor har mycket mer av än män. Som grupp betraktat så är det stor skillnad här. Och det är kanske inte det bästa löneläget att ha det. Sen är det väldigt trevligt i en massa... Det sinkar oss i löneförhandlingar. Ja, nu vill Veronica svara. Det är väldigt bra i en massa andra sammanhang. Veronica Palm. Det är ju lite hokus pokus där med att just genitalierna skulle
skulle vara det som skiljer ut människor mot varandra. Det är klart att det finns en massa andra saker som gör att vi är olika. Det här olika. Är ett tung vetenskap till skillnad från finns... könsmaktsordning som är ren hokus pokus. Det är ren hokus pokus. Nej, men det är klart att det inte handlar om att jag har en gen som gör mig bättre liksom, lämpad för omsorg och bättre lämpad att vara hemma mer och bättre lämpad att ha lägre lön. Hur förklarar du då alla de studier av tunga forskare från Cambridge, Harvard, Yale, universitet långt utanför Sveriges lilla ankdam som säger just det, att män och kvinnor skiljer sig åt vad gäller empati, social förmåga, verbal förmåga. Kvinnor är mycket mer verbala än män. Och som då spiller över i löneförhandlingen, säger han. Men det är inget som Veronica Palm köper här nu. Nej, men då det är klart att det där är just den där... Då kanske hon ska läsa in sig på vetenskapen och området. Läsa in sig på vetenskapen, ja, du får svara. Den här rasbiologiska synen på kön, den har slutat ha för länge sedan. Det där är bara ett fult, härskartekniskt, fånigt argument. Om vi försöker ta ner det till, om vi ändå vill... Vi pratar tunga, erkända professorer i psykologi och psykiatri David, som har så här, på det här i åratal. Ja, vi kan inte prata i mun framför att höra ingen vad vi säger. Nej, skillnader mellan löner, om jämställda löner ändå skulle kunna vara ett mål, vad tycker du? Ja, självklart. Och du är med på det? Hur ska vi nå dit om vi skulle se vägen framåt? Vad säger du då? Hur skulle man kunna nå dit lite kort? Vad behöver vi i så fall då arbeta med? Utifrån ditt perspektiv. Ja, alltså om man skulle tänka sig att de här yrkena som är offentlig verksamhet ofta, som ofta kvinnor har valt traditionellt och jag tror också ofta vill välja. Om man skulle till exempel, som jag ser det, helt släppa offentlig verksamhet och köra en privat finansiering av den försäkringslösning som jag verkar vara ensam om i Sverige och tycker att man bör ha. Då skulle lönerna minska. Okej, okay. Vad säger du, Veronica Palm? Mest effektiva sättet att försöka närma oss jämställda löner? Se till att alla som går på gymnasiet får högskolebehörighet så att man har möjlighet att göra ett andra val. Alltså att inte döma ut ungar som gör fel val när de är 15. Att dela föräldraförsäkringen så att inte kvinnor tvingas bära ett större ansvar hemma utan att man tar ett gemensamt ansvar hemma. Då kan man också ta ett gemensamt ansvar på jobbet. Svårare än så är det inte. Jag ville slänga ut den bara sista här till er som var lite intressant. Mjukvaruutvecklare. Där ser man att kvinnor tjänar lite mer än män. Har ni någon superkort replik på det? Precis vad jag sa. Det finns ingen skillnad i enskilda. När man har på samma arbetsplats samma likartade arbetsuppgifter. Så, för det finns ingen, det finns ingen lönediskriminering i Sverige. Det är det där som är problemet. Jag tycker att du har rätt av det när vi säger att det finns ingen lönediskriminering. För det som händer i Sverige är ju att det är ju inte, sättet att kunna sätta lön efter kön är ju att inte diskriminera utan att värdera kvinnors arbete lägre än mäns arbete. Det är ju det problemet vi har. Okej, okay. Det får bli sista ordet då. Tack så mycket. Jag ska försöka gå tillbaka till mässan och se hur det går för Erik Hörstadius och Denise Rubberg.